Hej bloggläsare, jag ville bara kika in och göra en liten solovideoblogg. Jag håller i min webbkamera nu. Det är jättesvårt att få en bra vinkel, så ursäkta om det ser lite konstigt ut. Men jag försöker då att hitta vinkel så jag faktiskt talar till er. Så där någonting blir väl bra. Idag är det faktiskt ingen bra dag för mig, måste jag säga, för att... Har ju bipolär sjukdom typ 2 och det gör att de blir väldigt, väldigt, väldigt nedstämd i perioder. Och jag tycks ha kommit in i en sån period nu och det påverkar ju ätstörningen också lite grann. Men det går bra. Jag sover ganska dåligt ett tag så där och så ser det ut så här. Jag är ganska svart under ögonen. Jag har inte ens orkat sminka mig än idag för att, ja... Ska fixa till mig lite grann sen inför mitt andra videobloggar. För jag känner bara idag att idag är jag lite väl ilsken mot folk och lite för ledsen. Så jag behöver göra någonting som jag blir glad av. Jag börjar ju då fundera på om jag ska göra fler videobloggar om det här. Om jag ska prata om det här med bipolär. Och vad det är för någonting. Jag tror det är många där ute som... Har du själv och kanske precis har fått diagnosen inte vet vad det handlar om riktigt. Man kan ju inte sin sjukdom precis i början. Man vet inte hur det funkar. Det är liksom... Alla behöver lära sig för att kunna förstå sig själva. Omgivningen behöver förstå varför man kanske blir väldigt ilsken och arg ibland utan någon speciell anledning. För det bottnar oftast i att man känner sig ledsen och man vet inte alltid varför. Det innebär inte att man är självmordsbenägen, man har sett, man är bara nedstämd, man tycker allting är jobbigt och man känner, man har inte samma ork som vanligt och man sover kanske lite sämre och allt det där. Jag skulle ju aldrig till exempel sitta nu och vara, nu känner jag mig suicidal liksom. Det är ju jätteallvarligt om folk känner så, men jag tillhör inte den typen. Jag blir bara väldigt, väldigt nedstämd och ledsen och tycker allting är jättejobbigt. Saker som man annars tar tag i på en sekund blir plötsligt jättetungt och det känns bara att måste jag göra det här nu? Jag gör det sen och sen blir det aldrig av ungefär. Man orkar inte städa upp efter sig ibland. Även om det, ja, man till exempel lagar mat och så känner man så här, nej, jag orkar inte städa köket efter mig. Så att lite så är det. Så att då känner jag, nej, jag behöver göra någonting idag som får mig lite glad. Och det här med blogga och skriva på min bok, det brukar göra mig glad. Så att, men så bestämde jag också för att jag skulle fly hem till den här tjejen idag. Vilka? Nej, det blev lite blur. Jag ska bara fixa det. Där. Här sitter Mika. Flyr hem till henne idag här igen. Så vi tänkte vi ska fortsätta lite med samma sak som vi gjorde igår. Hur mår du idag då, Mika? Ja, jag mår bra. Jag sitter och bloggar. Ja, och tog emot mig och kravade mig lite grann. Ja, det är självklart att man ställer upp för sina vänner. Ja, jag har fått kramar här idag. Ja. Och Mika, vi har pratat lite, så det känns lite bättre nu. Absolut, du verkar på bättre humör. Ja, jag är på lite bättre humör. Jag förstår inte varför jag blurrar hela tiden bara. Ja. Nej, men som sagt, det ljus det blev nu. Nu vart det ju bra. Jag tror jag behåller det så här. Ja. Det är säkert bara för du har tvn på. Nej, det ser ut som att jag liksom tittar ner i datorn, fast ja. Ja, men i alla fall. Så det känns lite bättre nu faktiskt. Vi tycker ju om det här med blogging och det är något av det roligaste som finns. Så att det är väl vad vi kommer göra idag. Kommer göra oss lite camera ready om en stund och förhandsinspela lite videos som vi sa. Sen skulle jag få låna länkarna av Mika till de små videobloggarna som vi gjorde igår. Och sen så kanske bara käka lite snabbmakaroner, sen är någonting. Titta på lite tv, bara dricka kaffe och mysa. Och då måste vi göra snart. Dricka kaffe. Ja, inte nu på en gång men snart. Nej, men så det blir nog lite roligt. Jag blir ganska sent idag så att jag har gott om tid på mig att bli bättre humör. Men så, kommentera gärna i kommentarsfältet om ni vill att jag ska prata mer om det här. Bland annat med... min bokskrivning och ja, om jag ska prata mer om det här med bipolär. Vem vet, det kanske hjälper någon annan att veta att de inte är ensamma om det. Det finns andra som förstår
Och att, ja, bara det där man känner att man inte är själv om det kan göra så otroligt mycket för en människa. Så att, kommentera gärna om ni vill att jag ska göra det. Så särskilt sen. Hej så bra. Puss.